Men det är ganska bra start för Egypten. Här kommer Alves. Här kommer Kaká. Här kommer Kaká och här kommer 1-0. Otroligt bra gjort. De går inte på honom. De släpper honom ganska lätt. Han får flickat bollen vid två tillfällen och placerar bollen iskallt. Går inte på kraft heller. Det tog 6 minuter för Torres att göra första målet igår. Det tar inte ens 5 minuter för Kaká att ge Dungas Brasilien ledningen med 1-0. Men det är oerhört slappt försvarsspel. Jag förstår målvakten, han är inte nöjd där. Alltså de står och tittar och väntar på vad han ska göra. Said tittar. Och inte bara det. Goma, nummer 20, den andra mittbacken, missar totalt. Och Kaká gör ju det här riktigt snyggt. Han gjorde ett av finalmålen för 4 år sedan när Argentina besegrades med 4-1.